Då var vi framme. Idag ska vi till Ullared och kolla på bröllopsdekorationer. Vi valde just Ullared för att de har ju så jäkla mycket grejer. Och vi ska ha blommor, vi ska ha bordsdekorationer. Servetter. Vi ska ha servetter. Och ljus måste vi kolla, ja. Vi får se lite vad som finns egentligen på Ullared. Men jag hoppas att vi hittar det vi vill ha. Ska vi försöka leta upp vad vi ska nu då? Här är bara massa förbrukningsvaror. Plastpåsa. Nej, nu ska vi ha bröllopsdekorationer. Vi behöver plastpåsa med. Nu när vi åker till Ullared så kommer det vara svårt att hålla sig till planen och bara köpa bröllopsdekorationer. För jag tror att jag kommer att spåra rätt rejält. Jag vill ha det och det. Någon ny t-shirt. Men ska vi kolla på dekorationerna nu då? Vi är väldigt dåliga på att shoppa lite. Alltså ja. Befinner vi oss på Ullared. Speciellt Ullared. Jag tror aldrig vi har åkt ifrån Ullared under 5000. Och ofta, alltså ibland närmare 10000 liksom. Och då vet vi inte ens vad vi har köpt. Nej. 99 är det sista chansen. Men det var inte värd 100 spänn enligt mig. Ja, men det fick inte någonting är värt något. Vi kom alltid hem så vad var det vi köpte? Ja, eller... Vad fan står du och kollar gaming-grejer för? Vi ska kolla bröllopsdekoration. Ja, ja. Men jag hittade lite grejer ändå. Ja, vi får kolla på det då. Problemen vi kan stöta på Ullared är att vi inte hittar det vi vill ha. Eller det vi är ute efter till bröllopet. Men det här har de i sådana. Mm. Vad skulle vi ha? Mörker kanske. Ja, sen är vi rädda att det ska se liksom billigt ut. Alltså, hittar vi jättefina dekorationer och sen ser de kanske jättebilliga ut. Alltså, då vill man ju inte ha dem. Kanske det hade varit fint med mörker, så vet jag. Man kanske skulle ha grått tema. Det ser ut som en begravning. För vi tänkte att Ullared är liksom vår lösning, men vi kanske får åka någon annanstans i något annat shoppingcenter eller någonting.